Hei tid, så det atter her vi har nødvendig parst av Gjerstamål. Og vi Anja Hansen som tek seg av det tekniske, bare å ta opp og redigere. Og så det Paul Fære, og så selv Daniel Adol Jakobsen. Så vi får si hjertelig velkommen til hendeparten av Gjerstamål. Og jeg får en for å spørre Paul hva vi liker hånd av hjertet i det. Ja, og i morgen så var det her som jeg husker om at Herren han sender oss en halsan. Og halsanen det var så løs at det lønnes at hitta det hesa morgenstund. Alltid jeg vantande, tog te kan jeg ikke annet enn elska, til vers mer åndsnær og Kristus baden mot. Og jeg var så oppbygd av snåren, så han helt fram av siden, inne som støvat høyn, du har røst opp ved Kristus, og setter vi hånden her som og i en himmelsk høymen, og jeg skojer til, og i munnen ekten sine, Kristi Jesus. Det han underfotla støva, og i ødteg som trykk var han, øya, har man seg fære noen. Og dette har formet seg så spekelig, og i munnen hovedheimet, til å komme mer og mer, og det nok så lengt siden, og i det begynner jeg, at det ikke til gjelder først, men det vidt til gjelder først. Og vidt han og vidt. Han og Jakob. Det vevndur der inne. Og hvis han ikke var og Jakob, så har vi ikke satt vi Jakob. Hvis han skulle største Jakob åttene fra gamle hatt bokstavsins, som vi tenkte jeg var inne i, så har vi dumpa og i øtlån, som han ville fremge lov i okkara. Men jeg tar i årsøk, at han har gjort verset så fullgjørst, at han døye, som skriver stenter og i halten noen, 4 synder okkara, det vil si halt hansara, tog av seg synd okkara allra, og så døye han syndene fra okk. Og hon kan ånka til at komme for Asjon Gods, hun stod her, i middelen god til okkon, men i stedet for kom han og stittet seg middelen god og feiren og okkon, som han middelen med han ikke bare en middelen med men han taler okkara sak for god. Og da han så var deg, så jeg vi til at han røstes opp i antanen. Og vi vet at god anten, og det som tilbyr god må tilbyr anten sannløyga. Så i antanen vi. Og i antanen taler vi. Og i antanen færer vi til enten at være hånd og løyk, sånn som han og ångat til at det skiljes fra hånden, at han har at ta færen ikke bare bygge og jakken til videre her, men ta vera vidt også tja hånden, og i alle ræver. Ja. At det var det som i morgen hever holdt ikke med. Ja. Ja, det er jo fantastisk. Og jeg kom jo huske om nå til tåser det her, at det måneder av Kristus og alle religion. Det er øyelig måneder. Hvis nå Jesus Kristus bare var en av mange profeten, eller kanskje kalle eller guru, altså hvis man tenker religioner, så har han stillet seg opp og sagt at hvis du gjør hett og hett og hatt og hitt, så skal du få framgang til løvnen. Men han tar seg ikke bare om det. Hvis vi tenker bare i hans tro i 16 først, at du så elsker god heimen, at han gav sånn sin hin einbarna, 4 kvart han tror han skal ikke fortapast, men heva av et liv. Og langere oppe så sier vi det her, og Nicodemus i begynnende samtalen her,
Og han sier vi, Rabbi, vi vet at du er lærere, kom fra god, og du ikke kan gjøre så tedje som du gjørst, utan gode vin. Jesus sverar i honom, sannelig sier til her, være han ikke fødder av nødgjum, kan han ikke suttja rydgjegods. Og her faktisk rettelig interessant, og stort til svær som Jesus kommer vi her, tog at her faktisk, kan man godt si, imiska mentene som møtes, da. Hvis man kan si det på samme måte. Nikodemus kommer vi sånne jødiske mentene, og sånne menneskenslige fætene som vi ødelig har til fellaks. Og råkner vi at da han nå imponerer Jesus ved å si at vi vet at du kom fra god, ja. Så for Jesus at jeg duker mer kvært og nu skal tila. Men så kommer inn på noe som Nikodemus fullkomlig avfyrregger på. Og til den nødja føying. Altså et nytt liv. Ikke bare et arveseløyv, ikke bare et brøtt liv, men et fullkomlig nytt liv. Og han så sier at det her, at sannelig vil han ikke født, at nødja kan ikke rydgjegods, så kjenner vi jo søvn at Nikodemus spyrer han, hvordan kan jeg være føtter, ta han gammel, da? Hvordan kan jeg være føtter, ta han gammel, da? Og det ganske her vi stranda som mennesker, vi er vanlige mennesker til fætan. Det her, vi jo kommet inn i verden, og her ikke noe møvleggere, enn det som lagt ned i jokken fra fønsene av, altså arveren, og så ta tilleggen som omkvarvet tjåk, foreldren tjåken her vant dere opp til. Og så ferdig ut i livet, og så kunne du lykkes bare bygge opp på de tingene her. Det akkurat vanlige fætene. Men Jesus tog seg om noe helt annet. Og som du langt har nevnt, stått her, så har du langt nevnt alle de prosessene som måtte til for at vi kunne komme her til at vi kunne bare ta imot det som livet fra Jesus. Og så ferdig vi noen nødje livet. Ikke bare en nødjon levnøye, men vi noen helt nødjon løyve. Og det alltid fantastisk. Ja, det visst. Og jeg til å nevner i samband vi et nytt løyve. Ja. Og øyne her har vi hørt tale. Akkurat som sangren sier, jeg hørte Jesus tale om kærleksøyn til møyen. Og vindsøyn han benevnte møyen skatt, og brauersøyn, og tv som hørs på slott. Og en stittland sommer det, som åndefotte sanger som søta enkla le, og så sier ni le, og andlig torst og fævorst. Og han som milta mer, her så søtte samband. Hva er det ikke her? Og hver skaper hatt det her sambandet, altså. Det ikke jeg. Og tog jeg helt alltid at det være en standande som han sier at innen som støv av togjen, altså. To strøst opp ved Kristus. Og setter vi hånden her som og i en himmelskøymen, og i skøyet til og i munnen egna sine, Kristi Jesus. Altså, det en helt nytt støva, akkurat som Jakob sier, han tåsar om at det skal gav og gaven, at gav og gaven, hva sier Jakob 8, at fullkommen gaven åmanne fra, sier han, og kommer nyer fra ferie løsene. Her ikke brøyting at det skifter han skutje. Og så nevner han hatt det som du nevnte her, tog etter vilja så inn og fødte han okken vid sannløksår. Ja, akkurat. Altså fødte jo. Ja. Og så sier han, for vi skulle være, så vi skulle være fromgrøver skapning hans her. Det vil si at det er samme som Kristus. Altså, jeg løsende bunten til han. Ja. Det er som jeg tenkte på. Ja. At det er det nødvendig løy. Altså, han og jeg mer. Ja. Det akkurat det. Det veldig viktig. Det var viktig for Nikodemus å få oss her årene fra Jesus. Ja. Og det veldig viktig for oss mennesker at vi suttja monen av
Ja. Att röjna att tillägga och reparera det gamla livet och kanske inte affärer och terapi för att få ändra nya tankegångarna och sånt där. Och allt gott om det. Men detta som Jesus talar om. Detta som han och det som han häver att göra oss. Det är inte terapi som sålast. Inte först omgång. Ja. Det är ett nytt liv. Ja. Ett fullkomligt nytt liv. Och jag kommer tankar nu till att nämna att här terapi att han och Oliver han hej trutja taler som han kallar den nya skapningens terapi. Ja. Alltså terapin ut från att nya skapningen, så nya livnån. Ja. Och det är akkurat det här det ligger till att vi människor, vi kunde bara bröta utanfra och röjna, släppa in och bröta in efter det. Ja. Men Gud gör akkurat överst. Vi Jesus Kristus, vi hela i andan och vi sin åre, så kommer han in i okkon och bröter okkon innanifra och ut. Och det är en öjlig mån, och det är bara Gud som kan göra det. Och det är bara Kristus, hela i andan som kunde utföra det här verset i okkon människor. Och som gör det. Jag har alltid själv att det är så mycket verkost, akkurat det här som du säger om hur han arbetar. Och ett av de ting som har lagt mest till att han vill säga, alltså och han säger till att i närvarande stand till någon vill antemoin, alltså så som det är nu, alltså vill och i närvarande stand till någon vill antemoin som oitar bor fylla till vi frie och ändra något styrke tøyna. Alltså till var en styrke som ändrar något. Det vill säga från honom. Och han nämner det också när flera ständer i bröven att han styrken är han styrken som Kristus blev röster upp vid för att av dig. Akkurat. Ja. Alltså han styrken. Han samma styrken. Han samma styrken som ger dig livande. Alltså. Ja. Och det kan han roliga säga, tror jag, att det är han vi gör. Och det känner man mänkan och isen och löjve, detta. Så dessa krafterna, alltså som var jag och virka. Ja. Som han måste i Kristus. Ta en rösten upp från dig. Ja. Och sätter han vid högre hand så in i himlen. Och här var det vitt komma och sitta. Samma vid honom. Då är det också stöva, alltså i för god. Och vi hoxar om detta till sitta framför den färgen och god. Samman vid Kristus och till en stöva, till en tillstånd är det här. Men den stövan har en avbrötande tillstånd. Ja. Alltså Kristus, Jesus är din samme och i kjar och i det och i atlar över. Så är det här i för god. Ja. 100%. Ja. Och ända starkare än det att vi har sett att vi sitter samman vid honom. Ja, och vi har sett i honom. så tappar upp att det är kraftigare. Ja, det är kraftigare. Ja. Och det är så störst att det är värst att ta fram åter och värst att vi hela andas hjälp blir upplyst om oss tingene. Så det bröter och liv fullkomliga. Ja. Det är alltså jag vet inte vad de man ska ta men det är lika som du fortalte ut en sentence här ta i Palle som Marianne och han Karl var västanfyr, ja. Alltså Palle han utstrålade ångan men han var att fått inte han fick förklaringarna. Och det är det samma vi är snär alltså. Ta i vid sucha det som Kristus är. Ja. Och inte bara men oj okkon och fyr okkon. Ja. Och här är så dömer vi inte var det Elias det var Elisa alltid som hejan det här unga mannen Josar. Ja. Som tar blir omringad av det assyriska herren och
Och profeten är pura rolig. Kvui? Till han ser. Ja. Men han inte med avren, han är fotra åtta till han ser inte. Så bara fortsätta. En till profeten leder egen upp på honom och han så ser det. Det här i tricklighten och visst han jag kan bli till en erfaring i okra liv. Det har vi sucha verkligen. Så som god är verkligen. Och ett läget det mest till i skriften är att skriften bryter ångade med en regel. Nej, nu säger du att lät upp ej så säger. Nej, han säger herre lät upp ej hans så han säger. Ja, nettopp, ja. Och det är lyckliga vi tar oss och läsa skriften här. Och inte så med en reglerna. Då hon är allt i praxis. Omkant inte. Och till det som jag finner med in och det här, som vi nu talar om, och i höjre firmer än, det Palle säger, Palle som han säger, är det bänken. Så la en tone i uttalelsen som, och i undran, han visste att han kunde vara 100% sikker, och på att han får att komma in av Vestmanna efter tog gott och som Herren lägger i checkven till att stå i rätter. Och så i roj. Ja. Och han står inte gärna, men så kvart som gatan blev skilt, då är malbruk, det heter en cyklingarrenne, eller vad man ska säga, eller gatan. Så kvart som gatan för att rom var väck. Ja, nettopp. Ja. Han skulle inte sitta att rom sig, så här var det över. Nej. Han var väck. Han var bara framför. Han säger han, vi han, koppa. Och så silte Palle en bestämt om faste, alla vägen. Och här var inte, här hände inte, men det så är det ut, alltså, här är ja. Och det är vävren, säger Jesus, sannoliken och löjve. Så säger han att det är. Och det har vi tänkt på i samband med att det är. Anken. Anken kommer till färgen, åttan vi med. Så han är det. Han är vävren. Ja, han är vävren. Och lika mycket kostar ser ut. Han är vävren. Det är så otroligt flott mynd. Ja. Och nu har vi en tvär så vi är samma vid hästen borgarstöraren plats. Så det är han var som la sjukhus nu. Ja. Ta i la för nekon arm så igen och vi tänker så var den och prata samman. Pappi Hansara och en annan väver byggde ett inrätt av, nej, inte inrätt av, innelocka i husen i tjocken här och bästa bön. Och nu känner och fyra trusch, ja. Här är en big one. Ja, här har vi bo så gärna. Alltså, det är bara så. Och ja, det är så näck som ränner fram fyra i ögon, tar först in och häsa löjena, alltså. Du löjen, hon blir hem. Ja. Och jag har också om en ära ösne som Josef Vera, han var halvpotje, jag en jacka av Vera. Allt i står var fullbröd, men halvpotje som det kallar att ta. Och han får en vitsa bortsa så in. Och han lycker vårt och bojar Herren för att komma efter, tack han hem ett land. Han säger, hur ser läge, säger han vi bortsa så in. Läge är så inte land, säger han. För jag tycker jag har gått läge till man ser land, säger han. Så jag menar, när det kör och läge att det är så inte land. Ja, det är alltid. Ja. Bara att det rönt han i löven, och bara att uttryck är så inte land. Ja. Och han kom inte hem matter till sin Charles 18 men han får hem. Ja, alltså det är faktiskt väldigt att vi är, man blir säga att vi är att äta, men vi är ju uppe de mer att som vi sucha. Ja, men vi har en så otroligt skarp person. Och han har läst har vi dem och det Filippe Braun eller det Jesus Braun och första kapitlet här att sjönen kan inte vara skarpare än och ner till är ju hjärsta åkara och god till det upp
Och Arne gjorde det, så stände det han gav och andra vursdoms. Och så gav han också åpenberingar om kunskap om sig, till kunskap om sig, till att skilja vännerna, som vi kallar det. Ja. Ja. Så röker det dårt arveransar och i mittlen tej som tryckva. Här, alltså här. Dårten, och hur mättläst av kraften som han röste Kristus upp vid för att han med dig och sätter han vid sin högra hand. Alltså, kan det vara bättre? Alltså, jag spelar mig en gång i själva än det händer här i spårningen. Kan det vara bättre? Det kan inte vara bättre. Det är det som är verkligt, ja. Jag har alltid att här i Jesus brev 8. Ja. Han ber om festet här, så han har hört en trunnar så att han... Ja, vers 15. Ja, snart. Så ber han fyra tajmon, och han ber gott om. Ja, så han jag fick höra om tryckstickare vers 15. Ja. Och Herren Jesus och kärlöka tyckare till ödlen i höjden. Alltså, det har flyttat samman, alltså. Ja. Trygg och kärlök. Och så vävna. Här vi tog i skjelt ju peta tacka för det tycker ta en vinningstyck nu bönen var innan. Att god Herre och Jesus Kristus. Färger då där ska geva tyckon anta visdoms och åpenberingar till kunskap om sig och upplysa ej och hjärsta tyckare till att skilja vännerna. Nu vänner här. Och jag nu kallar tyckon till hur så rykligt ord arverans i mittlen i höjlova och hur så mätaliga stor kraft hans också tryckva som han vurste, som väldiga styrke hans virkar som han vurste Kristus. Så han röste han upp från och dig och sette han vid högre hand syna och i himlen. Högt i vrata tikt. Alla vindlöjka, allt vald och allt herradöme og kvart navn og nevnt verur. Ikke bare i hese verald, men øysene og inn i kommand. Og alt leia nådde føtter hansara. Og gav samkommen i han som hatt i vrød. Henne som likam hansara, fyllt av honom og fyller alt i ødlån. Så nu det sagt. Ja. Det alltså det är faktiskt sakta bättre. Det är anten som säger hatta och jag någon hesar här apostlar som skriver. Man kan nästan säga att faktiskt att hade egentligen att ena av bönen som lejo i det. Det om att få upplust. Ja. Är hjärtansakare. Ja. Ja. Och få andra visdoms till och uppenbarelser. Ja. Tog allt det värsta som görs. Här vill inte brott. Här vill inte brott. Helt inte förhåll till moin eller toin eller till som lustar. Värsta vill inte brott förhåll till toin helt. Det som brötingen. Det ta ut Paul 2 Anja 2 vid sucha. Det som han häver görs. Ja. Ja. Det en öle månader. Kom tankar om eisen här en frasagn här ur första Mosebok. Men vi där sitter då sam och till om Abraham och Lot. Kan faktiskt utgöra tarra liv. Faktiskt har dagliga liv. Ja. Och i samband med det vi har sucha och jag bara läsa sen det här från första Mosebok 13 från första versen så får Abraham ur Egyptalandet till Sorlandet han och kona hans och allt han 80 och Lot var vid honom. Abraham 8 het Arna för namnet Arna för haje nu. Abraham 8 ekvilanek bæ av färje och silver och guld. Han får ner Sorland och flottar sig så vi inte han kom till Betel. Testa i här som kalt hans fra första sinne hej steg i mittel Betel och Ai. Testa i här som han hinner färden hej reist allt här. Här akadlei Abraham navn Herrens. Lot som färre samma vid Abraham hej eisne småfär och neid och költ. Landet var ikke ment at bæra teir, så teir finke bo saman, til ogn tarra var og stor til at teir finke bo saman. Strui kom ta mittel hirana til Abraham og Lot, og kananittar og perisittar bo ta i landen. Ta seg Abraham og Lot, ikke strui ma vera mittel okkom boar, etla mittel hirana til mer og teir, vid jo brøver. Liker ikke alt landet her oppe. Skil til heldet framar, vil du fære til vinstre, så fære jeg til høyre, og vil du fære til høyre, så fære jeg til venstre.
Och nu läser vi om Lot. Ja. Att Lot hugde nu rundan om sig. Och han sa att alla jordanslatten lycka till såar var vattenrygor som orsakar Herren som Egyptaland. Det var Aren, Herren, ödde Sodoma och Gomorra. Ut fra Heson, som han ser, så valgte Lot seg ta alla jordanslatten, og Lot forrast det og for etter og ta skiltust. Så stender, Abraham var byggvant i Kanaslandet, og Lot bo i byen av slatten og for vi kjølte sin og lykke at Sodoma. Men folk i Sodoma var godlest og synda i størlige mot Herren. Men Lot veler ut fra det som man ser, og kan ikke suttje dette her løyve som gang fyrir skjæra. Men så stender at han har Lot til skilt seg fra Abraham, sier Herren vi Abraham. Ja. Og legg noe mest til munnen. Hikk opp og hikk rundt han om til. Ja. Hian som du stender norra, soret, estret og vestret. Alt landet og sars djevet her og avkom tøyne til avgjert tøyer. Men først hikk oppa, og så hikk rundt han om til. Ja, ja. Og altså, vi sitter så avfætla månen her, at det som hender ut her av løyve, vi er fremme. Abraham kom her til, han måtte fære i forbund 4-8, og få tale så lengt nye, og Aren god øyte Sodoma og Gomorra. Og Lot være sparte for det her, om han hukt opp, men alt ligger i Guds atlan her eisne, og til Herren som sier vi Abraham. Ja. Herren sier vi Abraham hikk oppa. Ja. Og Herren du hikker rundt ondt. Ja, men var det vil det være løy hvis Lot, hvis Abraham sier vi Herren, be meg hikk oppa. Ja. Det vil være mot naturen, ja. Ja. Men at det alt lønt om alt, Herren sier det til her, som jag nämnde ju Jan nu är han stand till toinen vid antemoin som oitar på fylla tv fri och inte någon just toina. Och så var det akkurat som man säger det här att av falton har vi lagt en tråden djupt ut i hjärtat. Om att känna mig bättre. Hentan tråden ägne långsel moin oitar. Ja. Det mest att det är, ja. Og han brenner ut her vi med tøy til livet for jeg som møyne. Altså, at det så sterk år. Men det han sier. Ja. Han året selv, da. Og ta han året selv, så det omsett i kraft. Jeg prøver å lese at det om at det finnes at lese her nå. Ja. Kvart av falton. Ja, nei, det jeg har lagt ut. Ja. Ja. Det känns det var stante toinen vid ante moin som uitar på fettla TV fri och ändå någon just toina och av falton har vi lagt ut toina tråden. Har vi lagt toina alltså moina tråden. Ja. Köpt ut ett hjärta om att känna mig bättre. Hentan tråden långsel ägne långsel moin ut här att komma. Nej, hentan det undras iver teilast efter. Hentan tråden ägne långsel moin ut här och han bränner ut här vid mig. Akkurat. Och han vet det. Ja, heilen hoa troar anten. Ja, efter heilen hoa, jag språk. Ja. Ja. Efter heilen hoa troar anten. Han hever givet bostad ut här. Det är just en anten. Han hever givet bostad ut här. Ja. Snart? Ja. Och så ser han några mer här och jaktspråk. Och bär vi också om malbonan, malbrutje. Och brövnon och ja, särskilt att det allt är till omtala. Så särst du till dömen ser det jaktspråk. Han tåsar om tonkerna som äldtor. Och så heimor orättvise sitter tunkan mittlen limer okkara. Hon dolkar allt lika med och sitter älta tjävlufsens och helvete har sett älta henne själva. Känna?
Og all nattura, bei dyr og fugla, bei skritdyr og havdyr, er tant av nattur og menneskene. Men tungene for ikke mennesker tant. Det er stor ytla, fullt av drepande øyd. Det du leser sjåret. Og jeg så hese her brøvnen. Altså, jeg sier for meg, jeg reist. Jeg reist å lese det om mine ekne naturer. Og så får han spørre om kjeltene og skjema og springer over satt vatten og bokst vatten. Det gjør han ikke. Det kvør så et oppspring. Ja? Men tar han så taler om dette her som vi nevnte her i 4. kapittel av Jakob, så spyr han hva han kommer at råfriden, og hva han kommer at strøye ut ikkom, eller tikkere midtelen. Kommer til ikke av kjinton tikkere som berges i liv mot tikkere. De tror her ikke, de dreper bare overvånd og kunne ikke få, de ikke strøye avfrihet, de her ikke tog det blir ikke. Og de blir og får ikke tog det blir ytla, de har smittlet av bort lysten tikkere. Og så får han inn av dette her. Tid avtrykk å vite at tid ikke er at vinskaper vi heimen fortjenskaper med god. Da ni vil være viner heimsens, verer tog fortjente god. Så kommer det her. Etter heilon hova, Jakobs brev 4:5, tråar anden, etla halta tid skriftena tala fafongt. Etter heilon hova tror han hever givet bostad i okk, men det større i nøyen han gjør. Tog sier skriften, god stenter henne stolte møte, men gjør en emjuk nøy. Og her sørst du kan spørre hva øyne fra treet, og så leser du datter, og hva leser du? At etter at helt til skriften til av avhånd. Det er han spør først. Hvor sier han det? Tog etter heilon hova tråar anten, han hever givet bostad i okkon, men det er større i nøyen han gjør. Altså, også til den nøye som han fyller og steg fyrir til natur og i vær her framan undan. Nøye godt som åpen for alle mennesker til frelse, og nøye godt som vedrokken opp av noe godløs i alt dette som vi taler ikke om. Livet, samelige, rattvist og godelig av heimen som det er, som tidsbrev sier da. Ja. Han sier her, då som kjeltene her, at det er så mye kjeltet kommer søtt og baksatt. Men det man så sier at han da, han sier at dette eier ikke å være så brøvmålere, men han sier ikke at dette kan ikke være så. Nei. Du visste det ikke kunne være så, så er det helst nei ikke å skrive til det om det. Men jeg husker om at det her, du tar så om dette nødja løyve, som han hever lagt ui okken, som er en verileg, og her, nu nevnte jeg her vi Abraham, god sier vi han hikk oppa, og til sier han faktisk eisne vi okken, her i Kolossebrevnen, 3. kapitlet, 1. verset, bare vi kanskje vi åren, her sier Paulus at titta oppreist vi Kristus, så søker det som omanfyr her Kristus sitter vi høyre håndgods, trai etter tog som omanfyr ikke etter tog som at gjør nere. Tid jo deg og lovtikkere fjalt vi Kristus og i gode. Og dette her og dette så for akkurat til. Til at han hever ui okkon som livet her av gjørende. Her har han lagt sitt egna livet. De som i Fahrenheim, de har ikke det ikke ut det naturlige. Nei. Men vi har det naturlige enn her til okken. Og så sier han, altså han forteller okken, ja, men ta ui nu hette verleidsen. Ja, vi sett ui det himmelska, ui Kristus, ja. Og at vi fjalt, ui Kristus. Og lov fjalt ui honom, ja. Og ui gode. Og ui gode, ja. Så sier han at, ja, men takk så ta framom. Søk te, og te avvarskar livet til åkene. Du vet at det her og fra vi suttja, beint framan undan,
nu skulle man tro till att han snackar om allt möjligt och levna och så vart arena. Men kapitlet framåt undan han talar om det här att låt det onka rena sigslöna fratikon. Om onka regner detta vi emjukleik och engladorskan vi tar en text vi tar som han säger i sjön utan grund uppblåst av hållpliga sinnesögon och helt inte fast vi hade som allt lika med växt Guds ut ur hjälpe och sammanbonde av lion och bonden sögon. Och tid vi Kristus är dig fra badna lærdom heimses. Kvui leta tid ta som du hadde liv i heimnon enn slik på ledge atikon, tek ikkje, smak ikkje, nem ikkje. Hette to alt atla til øyengar vi vera nøyt. Alt slukt på og lærdom manna, hette vust år, for jeg var vust om vi sjálvan der durskan eimjukleika og ringar vi fra likanon, ikkje vi nøkron som verst til ikkje til, utan at metta holde, og ta naturliga terapien, til den naturliga människa, hon kan bruka til at tek ikkje, smak ikkje, nem ikkje. Men ta nødja løyvi i Kristus kan slik ikke bruka det. Og han sier at hette alt øyengar vi er nøyt. Alltså tar sport i Jesus att han är mätta så är det folk. Vi lycklorna. Att vad skulle vi göra så att. Ja. Det så att det är fantastiskt alltså. Som kommer ur så lycklorna. Vad skulle vi göra för att vi kunde ut en verskott så. Oj, jag spänt då. Ja. Säkert han pratar och han säger och han visste att det var ett avstånd som han får att säga. Han var ett avstånd. Hette världsgods att det tryckva och att han alltså så och han har sent. Och också det svärre hette världsgods att det tryckva och att han som han har sent. Och så för det börjar vi in att snacka om vonder och tecken och vad görs det för jag präkvar till stora med allt det här och så. Det görs det bara för jag präkvar till stora. Men jag har ju sust att ta in också som att det svärre in och i alla åkara och in i allt åkara utan fyra att göra något för Jesus. Vi kommer inte göra för Jesus. Nej. Det är bara inte till. Det är inte spårningar om mig att det eller okkon utan Kristus. Det är bara spårningar om Kristus och i okkon. Ja. Det är inte några andra spårningar, det är versk. Det är troarversk och det är bara han som kan utöva troarversk och jag kan heta lika med okkon. Inte andra. Och att det öde hör tala och han tar talan valde avstånd så att det naturliga människan. Eller ja. Det gamla människan som var krossfäst vid Kristus. Men Gud var så visor att han visste det. Jag visste nog inte synda lika med åkare var krossfäst vid honom, alltså Kristus. Ja. Så blev gärligt att du började vid. Det måste krossfästas. Det måste fast av vänorna. Det gamla människan åkare var krossfäst vid honom och fyra synda lika skulle vara ett lunch. Akkurat. Och det är färre. Alltså det är onka spårningar om det som du nämnde nu akkurat framåt. Ja. Det är onka spårningar om det. Nej. Det är inte det. Alltså tog att sjåan sammanhängaren här alltså jag vill inte snacka om lunchkurs så är det en helt annan tack inte smak inte och nämn inte. Men det tar vi också om. Men tar som antal vidskifter tar I vid röjna att göra imisk för att vi skulle taknas till honom i kraft av det som vi gör. Ta det alltså ta det inte värst. Och kan det inte brukas då? Vad står ta nutcha löjve. Det är som vi nämner hälsan från Herren till ockorna, hälsan från Herren till mojna. Och vi där kom här ner till som är läser nu. För han säger det är att kvoi lever till för jag som mojna. Ända i här. Till lever för jag som mojna. Här ända i Johan, ja.
Men han säger, to livet för jag som mine, som svär till mot kärlekskall. Amen, ja. Alltså det här det ligger, ja. Till svär till hans kärlekskall. Att leva för jag som hans. Och ta vi då signaver. Det är löntarmålet som inte kan skiljas, men bäst göras vi kommande till här, och i samfällan och vi med. Och så är det sagt. Akkurat. Så är det sagt, är det? Ja. Och i samfällan vi med. Ta er alltid. Vad ska jag bruka hit till? I fejsbrukt. Då är det inte han som nu, att låta in av viskar. Och så är det att säga att det god kärlekans som önskar att du ska leva väl. Du lever till allt, och nu kommer det in att det är som det gör. Men allt är inte till gagn. Du lever till allt, men du måste inte leta få valta det här. Det vill säga att allt som du lever till här och inte är med, säger Herren, är inte gagnligt och vill få valta det här, tror det är inte fra mer. Det är inte fra mer. Så? Akkurat. Och att här läser vi då i 4 Korinthierbrev 6 och vers 12 att det är lever till allt och så framvis. men det som ger det lite Sanger säger god lite med oppa och lät mig så till land som vi trunne sa. Tog lite med hagre kvarja stånd. God sett på en fält hagre grund. Jag hörde omkring lyckas som att det var för nekv. Men i grunden så är det att han ger. Ta i hand till sig och han lite råkna upp på att det stod och tills hagre han lite råkna så spelar jag ett ägna livet här när jag gör det. Samma vi gör. Till nu är det fullkomligt samband mellan han och oss. Och i livet här i mitten. Att det är äskliga människor som är i mitten. Det är nämligen att det här livet som du har omtalat nu och som Bibeln omtalar. Det är inte några onormalt liv. Vanliga människor som inte kunde vara samma vi och oss. Faktiskt, ja, det är bara ett motsatt. Det är bara ett motsatt. Det här är svärre till faktiskt, alltså allt det som vi har bruk för innast inne i akkurat liv, ja. Det som har mest tydning, det som vi virkelig söker, det är Jesus Kristus och det är livet som han har lagt i oss som tryggva. Det särsta i Jesus, jag mäter mojne och kära viljan som sänt mig och fortfarande verset som han kallar mig till. Mäter den som är. Ja. Och han ska han inte väl i mittlen öll som han älskar. Kvar älskar han öll? Ja, men vi kallar som vi minne älskar dig. Och tar den en tankarna om nu är för att löjta efter omkron i minst när det var. Och det var sådana morgonen och vi har netto tar havragröna. Och man tar alltså havragrön om morgonen. Och så förde jag att löjta efter havragrön och fann det sig. Kom in någonstans och här mötte jag en man som var rinkostante. Sådana morgonen. Och han säger när jag vimme och han säger toerst. Och så säger han göte. Alltså toer, så var det vad han sagt. Jag tror inte att jag hade uppat. Så säger to. Ja, en första man sagt vi med. Jag tror göt. Ja, det var inte här. Så det var en svank och han bor ju i Klaksvik för och är en ekonklaskar. Tog Berge, Oli och Johan som nu är färden. Är det fötter i Klaksvik? Oli är som fötter i Klaksvik. 38, han fötter samma som är. Och han bröttes på ena vägen. Tog är för att ta sådana kallt andra. Och vad stod kvart med svank säger vi han. Nej, säger han. Så säger vi han att han säger till att det var så gärna så strandade jag ett skip här i Chattenvik och en göte kom upp på land. Och hesen göten fick sådana dötter vi ögnar här. Och hon flyttade till Kallbaks. Och hämtade alltså en dötter henne ända in i räkningen av toften. Och här är pappan ifrån. Och en affär när och i Vidvart samsmöter och i Salem att förare.
Hon säger Nesvang med mig, Paul, hvor du? I sin Nesvang, jag kan inte ner till tøyen någon sommaren har jag köpt morgonmat, alltså sån morgon. och kvann morgon. Köpt, inte sån morgon, men kvann morgon. Arnvid för att arbeta. Klockan 6 köpte jag till morgonmat till alla arbetarna som vi malade, va? Och han säger så att det är vem med en möte i Salem att vara det. Att tog göte säger han tog är det ju släkt vid Jens Christian Olsen. Han som var lagsmauer först, Jens Christian. Papet, Jekvan, Ingvard och Alfred. Ja. Jo, jag säger papet är särsknabalansen, ja. Så är det ju göte. Ja. Det är så den atterlig genka. Ja. Så särskilt atter och i sommar människan. Då löst akkurat Jens Christian Olsen. Säger han vid mig. Då löst akkurat dem. Och det göta ser mest jag där. Alltså. Och så det jag fortalt om det här. Så säger jag som jag har något om det som man alla jag säger. Så ber Herren sikta han och värva han. Så får han. Men jag husker om att det är attarna. Hur gör det då att det är? Hur säger du inte bara med möte och så framöver? Nej. Det fallt i min hjärta. Att daumeren är i tjockar. Ångat i åkar. Det är ångat som jag som i en slöjkon tillstånd jag älskar Jesus människa. Och visste det med kärlek och omsorg. Akkurat. Ja. Jag helt att det var så dejligt att uppleva en sån morgon. Ja. Det gav så goda tankar. Ja, nettopp. Det man inte ger skaft. Och jag har lovat till allt, men inte allt är det gagna. Och jag har lovat till allt, men jag må inte detta få valda mer. Ja. Och så är det här att jag vill säga att allt som tog lövet här och inte är av mer, säger Herren, är inte gagligt. Och vill få valda till här, då det är inte fram mer. Alltså, det är som bumerangen som och hur gör det så? Hur skulle det vara så övröjnare? Hästat här, stäng fyra, jag känner. Ja. Och så för något efter hela lojen med att ända någon. Att det är lika som jag vet ha en låt efter den det då är så det Herren säger att jag glädjer samma vid här om allt som satt där, allt som samhället är, allt som rätt är, allt som rätt är, allt som älskligt är, allt som välvärd tala om, ögon kvar jag dikt och ögon kvar höjer. Och som hetta, ständer Filipper han 4:8. Och så säger han, Josef fram här, kan ögonen skojna bjärstøyt här, ta du lever i vilja mojnon. Ägne viljetöjne myskor, till han är självsöken. Du varst ju myskor förr, men nu är så ljus i herran liv som baden ljusens. Och lät det så tro han valt att här, älskar jag bad mot. Att det är så sant att jag finns från herran. Det är ju till efterföljare Guds. Ja. Som älskar bötna. Ja, alla som älskar bötna. Ja. Det är hans atlan inte vi och oss. Det är och det är så motsatt och fäta som människor vanliga har som inte känner herran på andra matarna. Jag får mig in och känna det men det är inte något nu. Nej. Tog så blå utanför för en ek, va? Och om Herren inte har löjt till det så kan vi göra det närför. Men livet som att älska baden, det känner jag. Det var inte jag. Ja. Och att man är övrigt och är för till att leva som att älska baden. Omkant och innar och i ötta. Inte så att den är just ganska akkurat. Som mamma kanske inte vara glad för, ja. Men jag vet inte, det ordnar sig allt. Det var bra så. Ja, det är så en samband. Varst du kvärt?
han skriver Satan Grindbra 11. Så säger han ju, vi har nämnt det för att jag tror att det kommer jag en man för jag löjer Kristus fram röjna mot. Men så säger han det, men det är rätt för att han så armeren där i Evo. Han som har armeren där i Evo. Hur står det armeren i Evo? Man god har sagt. Akkurat. Det är nog sett det. Ja, säger han med mig. Man god har sagt allt det här som tog över har fram i och i det. Lite kvalt. Eller natt, hvis det var enda tid som natt. Og ja, altså. Men han har sagt det. Du tar stendt i år, da. Så det er vi også. Han er året selv, da. Og så sier han det her, tog i breven og det her, så at han grønt fra et eller annet. Men er ratten for at hans armeren tar av og så skulle hoksaner tykkere spittlast. Det er det bygget. Ja. Og ventas borster fra hinnom einfalt av troskap i møte Kristus. Det er så årene jeg har hjulpet meg vel. At øye er en einfalt, at på hvert øye vattnet, en einfalt av troskap i møte foreldre noen, tog av livet som et elskapad. Hvert øye av Guds bad, som livet så løy, som vi da røntet, nevnt i det. Det er en einfalt av troskap. Det är akkurat det. Det blir för spekulativt och invecklat. Ja, slett inte det. Det skulle faktiskt vara på vakt. Och jag har ofta undrat över jobb 88 kvita ständer akkurat här. Det tror jag var så näck av öron och jobb. Som vill det göra detta lunch som ständer jobb 88 att öttast Herran är vurstel. Vad skotcha hit ytla vit. Det kanske var einfalt där. Så Nej, akkurat. Så ser jag som vi öttast där höska skär. Är det bänt för gott nej. Nej, är spänt för gott. Han är mer underfullt än det. Ja. Han har allt det som höjder till tick. Längt och tomt det som människor har av tick. Och han är virkelig, han är virkelig värter av att ha värter av mer. Ja, ja. Ja, det är helt visst. Och av det hotisna av honom. Ja, det hotisna av honom. Det är ja. Det är inte vi näka enges och benches jag gör. Han är inte så lös. Nej. Det är vi då nog tos om det här men det är på en eller annan måte vi får inte att rätta fram ut vi är åren åttaste så att det ligger så eller tatt på att det är rassle och flykt och allt det att det har hört liksom till kategorierna men åttaste Herren är faktiskt mer att vara hotigen av honom. Ja, att beundran så upp till han och att älska som en älskande pappa är snä. Ja. Det är mer här till ligger då. Men det kan skriva också där den kan vi. Jag ska säga lite så men husk om att det här som han tosar här i 2 Korint 11. Ja. Och det speciella omstöver han tosar in och ja. Ja. Han är ju han som han är ju andlig pappa där att säger han. Ja. Att det tar ju mycket fettrar. Ja. Och att han är andlig färget här av Axa. Men så är det personer kommer in i mittelterra som tar sig ilt om Paulus. Ja. Och han är nöjt att välja sig för det. Inte för sin egen skyld. Men för terras skuld. Inte står han för närmare. Nej, han slett inte. Nej. Men för att Tesla var hjälpt tror jag att det som han säger här som du läser här Johannes Esne. Att i rätt för att ens armen där är vid svikonssynen. Ja. Så läst es huxam tickare skulle spittlast och vändas bort från hin einfalla troskap mot Kristus ja. Till tas med attention här alltså. Ja. Och tog tossar han. Ja, och att det här ska en tutning och det häver
att vi lever enfalt, alltså i förhållandena. Han är ju själv vurstamrarna. Och han är ju själv vite, och vi får inte fäter i hans vurstam. Utan vi har till förråd till hans som det är sett och jag honom själva. Och östen till att vi vet inte att skutsa det ettla, det är en så otroliga gåvor egentligen att det tog inte ett nästan uttryckant och att kan händer det då inte det du skutsa det ettla kan händer några som gör att du kunde färdig och just det motsatta. Akkurat, ja. Så just också det. Ja. Så jag hade ösnet till att det har också då som heter för att jag är inte ofta här nere och är en enda kapitel och så har vi det här som kvann det är gemar ofri omsorganen för ötlån samkomna ötlån. Ja. Kvar vajkor utan att det är vajkor. Akkurat, ja. Kvar är vi valt avstått utan att det bränner det mer. Ska det rösa mer så ska det rösa mer av vajklöka mojden och ofta har vi hållit att här som vajklöka ett hämta vajklöka vill jag oja. Att det bränner i omkron ett omkron för avstått och det bränner det mer. Så vi vet att lika med Kristus jag sa. Akkurat, ja. Och ska det rösa mer så ska det rösa mer här som vajklöka mojden och det är vajkor i starkare sidan och i 12 kapitel allt. Och det vi så också om det första han säger här att han tycker god vittne om det att han säger satt. Ja. Det är alltid så öde om det största. Ja. Det han ger, han säger satt. Ja. Det är för in och i tänken i handen hårta och inte vi någon dömande emot någon men lyser stavena, tar en ring och lyser stavena tar en på det allra bästa. Ja. Allt är självårdas. Ja. Ja. Ja, det är och ta så allt är livet här. Ja. Och vi flyttar. Ja. Ta kommer inte av hässon vi som hör till det naturliga som vi har vi till att göra. Ta är allt fullkomligt, ja. Ja. Jag alltid att Paulus stod väl att säga det i Titusbrevet. Akkurat haft det som du nämnde nu. Alltså. För det här säger han till han sållar i sitt 3 kapitel, ja. Titusbrevet 3 kapitel. Och om avväxten. Ganska det är knörst det att jag säger att nu har ditt avväxtickare, säger han. Ja, och änden är av ett liv. Ja. Och änden är av ett liv. Ja, och änden är av ett liv. Ja. Men här säger han att det här som är framme. Jag börjar vi säger han att ta i gaska gods frälsar okkara och kärlek hansara till människorna var åpenbara. Frälste han okkom. Ikke for ratthusvær skal vi ta det gjørst. Men etter miskonshøyne vi bæge enderføringar og endernutjanar i høyde andan som har rykliga uttalt i okkom vi Kristi Jesu frälsar okkara. Så vid ratthusstör vi nøye hansara skuld og i vevn være arvengar til evigt liv. Og det troast vår. Om detta vill jag att du ska vittna vid kraft. Så de som är kommit till trygg var god, kunde lägga sig efter att göra gåverk, heter det människan gott och gagligt. Att det här var det som jag också om ur dessa kapitlen. Alltså det är att vittna om att det är vid kraft. Hur kräver det här dessa krafterna? Ja. Det är bara han. Ja. Att det här uttrycker alltså det kunde lägga sig efter. Ja. Att göra gåverk och nästa versen tar fram om att hålla sig fra. Ja. Och det är bortlundsrätten och attartölden och tjatch och klandren och lovarna. Ja. Ska du hålla dig fra. Det är nyttleis att ta om. Ja. Så här är alltså hvis vi sier at innanfyr til andaledla religiøsa,
så kan du ha ett religiöst liv som tømt, nytteløst og tømt, og etla du kan ha ett andaligt liv i Jesus Kristus som fullt av ødelen til himmelska, som Jesus innehelter, og som givet okkom. Ja. Vi hele andan. Og til månra, til øyne månra. Til øyne, og medtalja underfullt av veksa, altså, og i det gava, ganske godt, så. Ja. Så at det slett ikke så lenge siden, da jeg leser omprøve, at det kom fram av 15. kapittel, og les det som stender her, og i 2 kapitlene, og et særlig 8 vers. Og det undrer meg større, at jeg ikke givet som gater før, altså, at han har som det tar koma, og til 15. Og han sier noe om det tryggvande, som alltid så medelig av akkurat. Han sier at, vers 13, at god vevnarinnar fyller tikkom vi atlar glede, og ötlom frie og i trønne, så til kunne være røyk i vevnene, vi kraft heilig antans. Og så sier han, har vi oss sjálvor til å fotlo visso, om tikkom brøver og møyner, at tid av tikkom sjálvon og fotler av gøsk. Fylte vi ötlom kunnskapet, fører 4 at amena kvann annan. Tå har vi for en par skriva heldur djaft til tikkara, at det 4 at amena tikkon etter nøyne, og i mer given av god. Og så får han vågar vi oss nærmere, jeg skal ikke få vågar vi det nå. Jeg har alltid hatt så bedre godt. Og hvordan og han bär sig alt. Ja. Og det er alltid års nere en 4 minutter for åkken, hvordan vi skulle bära åkken ned. Vi skulle ikke kopiera en annan man, men vi tar med in reglene her. Ja. Ja, det så veldig godt enda vi akkurat i versen og 13. versen, at god vågnaren fyller tikkum vi atler glede og ötlom frie og i trunne, så tikkum vi være ruik og i vågnene vi kraft heilige antans. Det kan ikke være bedre. Kan ikke være bedre. Nei. Så det er færre vidt. Det står vi. Ja. Kom og leie opp noe bønn, Paul, har vi gjøvast? Ja. Ja, profeier, vi takkar der for så løtt, og jeg synes høy med den færen som etter kjøtt, og vi tar sitte her, og vi vet at du har vært ui åkken, øtlom Simon. Vi vet at du virker ui åkken. Beia vil jo virke etter gåa vilja tøyne. Og det er det som tøyne oppgave. Og så det bedre til lika med Herre, som livande har lagt, og for færen og et damlet offer. Vi tar dere antallige godstiskan, og ikke bare dere som vi farnar tog eller som enda alt, men vi er omskapt vi enda noen sinne sokkere. Så vi kunne røyne hva at vilje tog ned, ta gåa, ta damlige og ta fullkomna. Og Herre, takk for det, at i det vi skulle være opptidgen vi, ta tog vi da etter det jeg gjør, sammen vi her, inntil vi flyter her som tog og være ter lojk og i alt og alle ræver. Amen. Amen. Og vi har som vers og hesen parten av hjertemål kom det enda. Og vi tror vi færre at takka for okkon til Anja Hansen som tek seg av tekniska, Paul Fære og Kjolver Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Og la meg legge træt at parten av hjertemål som hava være jeg sutja av YouTube-kanalene til Iktus Sjongvars. Og hesen parten for så eisne komme her. Og vi eisne a høyre av Tjei Kristelig Kringvarp. Enda for 1000 takk for Jesus for.